Jag har gjort Cristiano Ronaldo, Neymar och Lionel Messi 16 år gamla igen. Idag ska vi replaya deras karriärer i FC 24 för att se om det bara var tur eller om de hade blivit lika bra i dagens fotboll. Eftersom nu måste de såklart konkurrera mot Real Madrids Mbappe, Haaland, Endrick, Bergvall och Lamine Yamal. Så det kan bli riktigt svårt för våra tre hjältar att verkligen skina. Neymar Jr, Cristiano Ronaldo och Lionel Messi. Som ni ser, den här videon är massiv, så jag har fixat in-game faces på alla tre när de var unga. Men som ni ser, det finns en imposter among us. Neymar Jr är arbetslös. För Santos, som är hans barndomsklubb, den finns inte efter 24 såklart. Så vi kommer simulera och se vilken klubb som plockar upp Neymar. Tänk om Real Madrid köper honom, så har de Mbappe, Endrick, Vinicius, Neymar, Rodrigo, Bellingham. Det här laget måste bryta mot minst 7 stycken Genève-konventionsregler. Eller så kommer, och mest troligt så kommer Chelsea köpa honom. Ärligt talat vet jag inte vad Chelsea kokar längre. De gör så många transfers. Vad gör Marc Guy i detta laget ens? Med det sagt så kommer jag coacha Chelsea denna första säsongen. Bara för att jag vet ärligt talat inte vilket lag jag borde coacha annars. Vi kanske tar varsitt av de tre lag... Vänta, va? Alla har bytt! Bro, jag simulerar en månad och alla tre har flyttat. Eller okej, okay, så Messi och Ronaldo är på lån. Det make sense. De utlånar säkert 2 säsonger. Neymar har blivit upplockad av Deportivo. Okej, okay, make sense, okej. Okay. Ja, vi simulerar den här säsongen och ser vad som händer med boysen. Och spännande nu, efter första säsongen så spelar Cristiano Ronaldo 0 matcher. Jaha. Hej, vilket bra lån det där var. Så värdefullt. Lionel Messi måste väl ändå ha gjort någonting. Han spelar 3 matcher, men nada. Sämst. Men Neymar måste väl ha gjort någonting. Han är ändå 76-ratad. Vilken usel säsong för alla tre. Och vi kommer såklart tracka de tre musketörernas stats i mål och assister och i troféer vunna. Efter första säsongen klarade ingen någonting. Så i denna säsongen vill jag hoppa in och hjälpa någon av dessa tre boysen. För det är tråkigt att bara simulera till slutet av säsongen varenda säsong i 10 säsonger liksom. Så i denna säsongen kommer vi hoppa till Ronaldos lag. Så är ju Sporting dags, det är Sporting dags. Åh, varför är Gyökeres kvar här? Åh, det är inte alls bra. Vänta, hur ska Ronaldo kunna starta i så fall? Vad är Ronaldo? Han är 76 rate. Han är tillbaka denna säsongen. Det var en kort visit i Tyskland. Men kommer han starta nu över Gyökeres, över Edwards, över Trincao? Ja, det är svårt. I säsongerna efter detta så kommer jag såklart styra Neymar och Messi också. Men jag tror att för denna säsongen får jag hjälpa Ronaldo hur mycket jag vill. Och jag tror nästan att vi måste härifrån direkt. Kanske inte till Manchester United. Vi får se vilka som budar på. Tänk om typ Manchester City budar på honom. Som om man kommer starta där dock. Med Bergamo Calcio, Serie A direkt. Jag menar, Sporting är en bättre klubb. Han får nog inte mycket mer speltid där heller. Men efter det fick vi bud från en intressant klubb. Okej. Okay. Du har risat upp mig. Om vi kan pära upp Ronaldo med denna Vitinha som också är portugisare. Och Aubameyang är gammal, Kramaric, kontrakt går ut snart. Det finns potential att få speltid här, det gör det. Och i Ronaldos första säsong är han 80-ratad. Ja, min lilla pojke. Han har gjort 15 mål och 6 målpassningar på 35 matcher. Se, han fick speltid. Vad sa jag? Men är det en riktig sui? För vi kommer kolla på... Okej, alla tre 80-ratade. Lionel Messi är tillbaka i Barcelona. Och som ni ser är alla in-game faces uppdaterade nu. Neymar, jag tror nästan att detta är ett yngre in-game face än vad han hade förut. Men... Men innan vi kollar på deras stats, Marseille kommer 4, så Ronaldo har ingen trofé än, om inte... Nej, det har han inte. Om inte... Nej, det har han inte. Om inte... Sporting i Europa League-final. Jag skulle inte lämnat. Åh, vad dum jag är. Vi hoppar över till Neymars lag, Alaves. Och de kommer 7 i liga. Är detta... Ja, det är andra ligan av La Liga. Precis, utanför något viktigt. Det suger lite. Jag menar, Neymar har obviously det sämsta laget av alla tre. Han spelade dock 40 matcher, 10 mål och 5 målpassningar. Det såg dåligt ut, men det var ingenting jämfört med Messis där. Jag sa att han spelade i Barcelona, men nej, han har spelat här denna säsongen. 6 matcher spelade och 2 mål. Men han är samma rating som alla andra.
Den där potentialen är sjuk, min vän. Och jag tänkte väl det. Barcelona är arga över att Messi inte får speltid. Vilket är... Det är 6 matcher på 2 säsonger, by the way. För förra säsongen fick han ingen, tror jag. Sjukt. Så efter andra säsongen tar Ronaldo ledning. Ingen trofé än, men flest mål. Men om ni är nya på kanalen och inte redan gör det, prenumerera och gilla videon, det hjälper mig jättemycket. Plus följ mig på Instagram. Här lägger jag upp allting som inte går att lägga upp på YouTube. Så Messis lån avbryts och han är tillbaka i Barcelona. Och nu ska vi se om jag ska coacha Messi denna säsongen i Barcelona. Ronaldo är kvar som alternativ, för jag kan coacha honom 2 säsonger i rad, men Messi blir det. Easy. Och Barcelona är ju obviously jättebra. Oh, de har Lamine Yamal också. Leva är fortfarande här på något sätt. De har Fermin på vänster. Så vänsterytan läkar. Pedri på bänken. Torres är... Vad är det som händer? Zaire Emery också. Och Vitor Roque. Det här är ärligt talat svårt. Hur kommer Barcelona ställa upp denna säsongen? Det är ärligt talat ett dilemma. What? Så denna säsongen får vi se om grabbarna Gruse byter klubb. Åtminstone Neymar, han har varit här några säsonger nu faktiskt. Vi tar reda på det nu. Nu simulerar vi. Och Messis förmodligen första fulla säsong. Mannen, han växte upp 5 ratingar. 85 ratad. Och min pojke gör 8 mål och 7 assister på 51 matcher. Jag menar, det är bra för en 85 rate. Han är 18 år och 85 ratad. Förstår ni hur sjukt det är? Och han... No way! No way! Barcelona vinner med 1 poäng över Real Madrid och Mbappe och Belgien. Ja, ni vet redan vilka de har. Lionel Messi har redan en trofé. Nästan 2. Nästan 2, men det är bara 1. Nästan 2, oj. Jag tror dock att Deportivo Alaves, ja, de spelar La Liga. Om Neymar fortfarande spelar här, då är han på 15:e plats. Han måste lämna det laget nu, men det är bara om jag får styra honom. Men innan vi kollar på hjulet, Neymar har spelat 30 matcher, 3 mål och 4 assister. Med tanke på att de inte vann någonting heller, det är... Lämna nu Neymar för ditt eget bästa. Och Ronaldo då? Ronaldo måste ha haft en bra... 83 rated. 29 mål och 4 målpassningar på 52 matcher. Det där är en sinnessjuk säsong. Och han är lägre rated än Messi. Sen är det såklart en sämre liga. På tal om det, kommer de 4? Okej, så Messi och Ronaldo kommer få spela Europa-fotboll. Cup National. Nej, oh nej, oh nej. No way, no way, Ronaldo också vinner en trofé. No way, det här är så tight. Imagine om det blir en till rivalitet i denna videon. Det kanske bara var menat hela tiden. Marseille vinner alltså Europa League och Barcelona vann ligan. Neymar har fortfarande inte vunnit någonting, men det där är epic. Man, det här är redan en sjuk video. Så fortfarande leder Ronaldo i statsen och Messi och Neymar, de är på båda klar andra plats. Så imagine om det inte ens blir Neymar nu. Tänk om det blir Messi igen. No way det blir Ronaldo. No way det där är... Vi har inte ens fått röra Neymar. Mannen, och Neymar klarar sig bra själv. Men liksom Ronaldo igen. Okej. Denna säsongen var jag nästan tvungen att sätta upp Ronaldo på transferlistan. Och direkt så hände det sjukaste. No way. No way. No way, Tottenham vill också ha Real Madrid och Tottenham. Ronaldo, nej, det här, oh my god. Så antingen kan Cristiano pair upp med Mbappe, ni vet, okej, jag har sagt det för mig. Men det är det som är grejen, eller hur? Real Madrid har ett för bra lag. Ronaldo kommer inte få speltid, för han är nästan samma rating som Endrick. Och Endrick får inte speltid, för Mbappe finns där. Så min fråga är, om Tottenham Hotspur kanske inte är rätt val egentligen. Dejan är här. Det var inte ens länge sedan jag gjorde en video på Tottenham. Jag menar Ronaldo hade pass. Nej, okej, de har Marcus Thuram. Nej, de har Feliz Navidad. Nej, vi kan inte. Som tur var det fler klubbar som ville ha Ronaldo. Wow. Roma FC, okej. Det är lite märkligt. Men vet du vad, det kan faktiskt funka. Och Ronaldo hade det riktigt bra i Italien. Men samtidigt i andra sidan världen så gick Neymars kontrakt ur. Han var nu en arbetslös spelare och minst sagt var det många klubbar som ville ha honom. Till sist gick han till det enda rimliga. Chelsea. Och nu i slutet av säsongen 1,85 rated med nytt in-game face. Det här är från så typ 2014.
Och han, han spelar 4 matcher och gör 3 mål och 1 målpassning. Det är sjukt för hur lite han faktiskt spelade. Så först i Premier League, no way, de kommer 2, men det är delad poäng med City. FA Cup, nej. Carabao Cup, nej. Champions League, nej. Europa League då, här spelar de. Napoli vinner i finalen, vilket är intressant. De slår ut Roma. Okej, så Ronaldos Roma går bara till semifinalen. Men Chelsea måste väl ha spelat Champions League, eller? Är du seriös? Så vad spelar vi, ärligt talat? Conference League. Åh, det vinner vi! Neymar har vunnit sin första trofé med Chelsea. Och det är en Conference League. Det var inte det Ronaldo också vann. Men de är ganska lika. Och på tal om Roma, Ronaldo är 87-rated. Hur många mål har han gjort? 53 spelare matcher, 20 mål och 16 assister. Det är bra, det är bra, det är bra. Har de lyckats vinna typ Serie A eller någonting? De kommer... 4. Jag menar, Roma är inte ett jättebra lag nu för tiden. De har haft sin prime. Men Super Cup, de förlorade i finalen. Coppa Italia? Jaha. Como estás? Okej. Och sist, Lionel Messi är också 87-rated. Jag tror att han skulle vara typ 90 vid det här laget. 52 spelarmatcher, 24 mål och 10 målpassningar. De är hack i häl allihopa. Messi har ett för OP-lag. Kolla, de vinner La Liga. Barcelona vinner La Liga. Supercopa? Nej. Copa de España har de vunnit? Nej. Så Ronaldo tar ledningen, men det är så jämnt mellan alla tre just nu. Så i denna säsongen, det måste väl vara dags att coacha Neymar. Vi har haft Ronaldo typ 2 gånger. Messi, där har vi Neymar. Kom till mig, pojke. Nej. Chelsea är ju inte en dålig klubb för Neymar att vara i. Men med det sagt... undrar jag om vi inte riktigt ska ändra positionen. Först, låt oss kolla om Chelsea har någon vänsterytter eller någon vänstermitt. De har Chiesa och Sterling såklart. På högermitten har de Palmer och sådär. Så Neymar, som ni kommer ihåg, Neymar har faktiskt varit striker i typ FIFA 15. Och strikersna Chelsea har är Broja, de har Fofana, Nkunku är inte riktigt en striker. Han kan betydligen lämna till Atletico Madrid. Så om vi gör Neymar till en striker, dels har han större chans att vinna Ballon d'Or. Men dels kommer han få fler mål och så, 430 veckor. Det får ta sin tid. Jag tror vi gör honom till centerforward eller striker. Centerforward så länge då. Okej, vänta. Hold up later nu. Neymar är 91 rated. Han har gjort 42 mål i Chelsea som deras striker. Han är striker nu, / vänsterytter. 15 assister. Vilken säsong för grabben. Och med Chelsea har han lyckats tagit oss hela vägen till finalen mot Barcelona. Om Messi fortfarande spelar här, då är detta epic. Vi måste nästan kolla på denna matchen. Premier League. Chelsea kommer bara 3 denna gången. En poäng bakom 2:an. FA Cup. Carabao Cup. Ingen trofé alls. Det var inte så bra. Men innan vi kollar det måste vi kolla Ronaldo. Det där är en usel säsong. 50 spelarmatcher, 19 mål och 9 assister. Om Roma inte har lyckats vinna något stort... Det är dags att lämna det. Det är time to go, mannen. Det är time to go. Ingen cup heller. Är det någon Europa League? Är det någon Conference League? Det är dags att lämna. Seriöst nu. Och Messis säsong då? Nu när han är 91-rated... Ja, det är en bra... Neymar hade bäst säsong. Neymar hade absolut bäst säsong. Om inte Barcelona har lyckats vinna såklart ligan igen. Alltså, inte ens Mbappé kan stoppa dem i La Liga. Supercopa? Nej. Copa España? Nej, men nära. Så det här ska bli intressant. Det är dags att kolla på Champions League-finalen. Nu vet jag dock inte om det går... Eller, jo, vi kan kolla via taktikvy, antar jag. För jag vill inte spela finalen, obviously. Vi kör taktikvy i så fall. Det här är egentligen den bästa alternativa realityn. Anledningen till att Neymar lämnade Barcelona var för att han ville vara stjärnan av ett lag. Och nu är han det. Han skulle bara gått till Chelsea. Här har ni det svart på vitt. Han skulle gått till Chelsea. Och han slår inte passning. Jo, det gör han. Neymar kontrollerar den. Varför slog han? Neymar var helt öppen. Vad hände precis? Chiesa hittar till Gavi. Neymar. Till Cucurella. Perfekt passning. Perfekt passning. Slå in den där. Slå in den där till Kolpa Almer. Vad händer? Olmo.
Olmo gör mål för Chelsea i Champions League-finalen! Dani Olmo! Vilket viktigt köp! Oj, oj, oj. Okej, nu är det spännande. Så Chelsea leder, man. Chelsea leder, ja, ja, ja. Åh nej, de har... Nej. De har redan kvitterat. Lamine Yamal bara springer förbi våra mittbackar. Messi avslutar. Det där är prime Messi, by the way. Det här är Messi från det året när han gjorde typ 91 mål på ett kalenderår. Lås in honom bara. Oh. Sensationellt. Att Neymar kunde hålla emot att göra den första passningen, för den skulle brytas. Han väntade till andra spelaren kom fram, slog passningen och det blev 2-1. Neymar, alltså det här ser man. Han är playmaker och en målgörare. Det här är den mest intensiva Champions League-finalen jag någonsin har sett. Två stycken så equally matched lag. Båda är så himla bra. I 84 minuten trodde jag att det var över. Vi har en till chans, mina vänner. Vi har en till chans. Om Cucurella inte bara springer ut med bollen. No way! Barcelona tar ut Lionel Messi. Tar in Ansu Fati. Det där är det sämsta bytet jag någonsin har sett. Vad gör de i Champions League-finalen? De skulle behållt Messi, tror jag. Spontant känner jag så. Kom igen. Det är inte sant att Neymar gör det. Vilket mål för Chelsea. Kolla, vi håller bollen, spelar så tålmodigt. Om den klacken bakåt. Oj, oj, oj. Det måste väl räcka. Aldrig i livet att Barcelona hinner en chans till. Att de bytte ut Messi var deras största downfall. De chokade så hårt. Neymar har lyckats vinna den viktigaste trofén. Ja, nu är jag lite arg över att jag inte satte på ett in-game face på Sven Botman. Men Neymar gör det avgörande målet i 120 minuten. Vilken Champions League-final. Så nu är det dags att se vem jag kommer coacha denna säsongen. Men jag tror att Neymar har en stor chans att vinna Ballon d'Or denna säsongen. Ronaldo, vi tar det. Det första jag måste göra när jag kom hit till Roma är att sätta upp Ronaldo på övergångslistan. Neymar spelar Chelsea, vinner Champions League. Messi spelar i Barcelona och är liksom högst rated av alla tre. Ronaldo kan inte fortfarande spela i ett sånt midlag. Ärligt talat, det är ett midlag. Det är dags att se vart Ronaldo kommer gå härnäst. Atletico Madrid. Det där är intressant. Imagine om världen blev så här istället. Det är okej. Det där måste jag måste nästan ta det där. För er som inte visste det, var det så nära att Ronaldo valde Arsenal istället för Manchester United. Så i denna verklighet, jag måste uppfylla det. Jag måste göra det sant. Zegunas. Och de har lite så retro-kit. Jag gillar deras kit den här säsongen. Och de har en Dybala på bänken. Fagioli måste ju såklart starta istället för Monluis. Arsenal har ett decent lag. Vad gör Van Dijk här? Okej. Arsenal har faktiskt ett bra lag. Det här kan ändå konkurrera med Chelsea denna säsongen. Men nu spelar Ronaldo i Arsenal, Neymar i Chelsea. Det ska bli väldigt intressant att se vem av dessa tre. Neymar 93 rated. Mannen, han kommer vinna Ballon d'Or. Han kommer göra det. Och Messi, by the way, hans kontrakt går ut snart, om typ 10 månader. Vi får se om han stannar kvar i Barcelona eller om han går till, jag vet inte, Manchester City kanske. Men det sjuka är, Neymar vinner inte Ballon d'Or för förra året. Det gör Haaland. Jag menar, jag är tränare för Arsenal nu, så jag borde inte heja på Chelsea, men Neymar förtjänar det där. Det där är sjukt att han inte vinner. Han är robbed. Och säsongen är nu klar, mina vänner. Ronaldo är 93 rated. Fantastico. Hans stats.
Premier League är ju svårt. 23 mål och 8 målpassningar. Som en striker, som en ren striker. Det är sådär. Men som ni ser, han har nu sitt lilla skägg. Det här är den enda gången Ronaldo haft skägg. Gilla videon för det och prenumerera. Och följ mig på Instagram och TikTok. Och jag heter Squar överallt. Med det sagt, jaha, Arsenal vinner Premier League. Så Ronaldo skulle gå till Arsenal egentligen. Dessutom FA Cup, 2 troféer åt Ronaldo första säsongen. Okej, det där är fantastiskt. Champions League, nej, men Barcelona är i finalen. Det är intressant. Arsenal är inte ens nära. Nej, okej. Var gick Chelsea ut någonstans? Neymar förlorar mot Barcelona i kvartsfinalen. Det, wow. Och Europa League, Conference League, ingenting där. Okej, okay, wow. Så hur gick det för Neymar denna säsongen? Neymar spelar 38 matcher, 18 mål, 9 målpassningar. Och han vinner inte heller någonting. Och Messi dock, 94, han är i sin prime, mina vänner. 20 mål och 17 målpassningar. Ingen har en sån sensationell säsong. Det var Neymar som hade bästa säsongen i Chelsea. Men det här funkar, det här funkar liksom. Barcelona kommer bara två i ligan. Hur är det ens möjligt? De har bättre målskillnad. Supercopa, nej, den går till Real Madrid. Copa de España. Real Madrid bara farmar dessa troféerna. Alltså, om Ronaldo hade spelat där istället, han hade lett så mycket. Och vem vann Champions League då? Milan vinner. Åh, nej, Barcelona chokar 2 år i rad. Åh. Men Ronaldo är nöjd i alla fall. En decent säsong plus 2 troféer. Messi och Neymar lägger bara på mål och assister. Och denna säsongen, just nu går det bra för alla tre. Det känns inte som att det är någon som behöver mer hjälp än någon annan. Men det sagt, Messi har vi inte besökt på länge. Jag menar, nu när jag faktiskt coachar Messi och Barcelona och så, jag hade fått göra transfers. Men jag vet inte om ni hade tyckt om det. Borde jag gå och köpa spelare? Jag vet inte, jag tror inte folk hade gillat det. Det jag får göra är dock att förlänga kontraktet för Lamine Yamal. Och jag kommer inte förlänga det för Messi. För jag vill inte tvinga Messi att stanna i Barcelona. Det har varit intressant att se om han faktiskt går någon annanstans. Eller om det var hans öde hela tiden att stanna här hela livet. Men så jag simulerar mig fram till november. För nu ska det vara dags för Ballon d'Or. Det är början på november. Och yep, vem vinner 2029 års Ballon d'Or? Ronaldo är där! Neymar är där! Och Saka och Martinelli, men de spelar ingen roll. Och jag, som ni ser, det här är av en slump året då alla tre har ljust hår. För vänta, Messi också. Och skägg. Ja, men alltså, Messi har aldrig sett bra ut i skägg. Ni kan hoppa på mig för det, men jag tycker inte om honom i skägg. Så vem blir det? Åh, det är avslöjat. Ronaldo vinner den! Men åtminstone så är Lionel Messi 96-rated. 17 mål, 15 assist. Det där är ingen bra säsong. Det är alltså inte för en 96-rated. Och Ronaldo, min Ballon d'Or-vinnare, är 95-rated. 31 mål och 12 målpassningar. Det där är en bra säsong. Dock 62 spelarmatcher. Neymar är också 96-rated, men han är också en dålig säsong. 38 spelarmatcher, 18 mål och 12 målpassningar. Det är okej, det är inte dåligt för liksom mängden matcher. Men varför spelar han bara 38 matcher? Det är ingenting ju. Men nu, okej, så Arsenal kommer 2 i ligan, väldigt nära att vinna. Community Shielden, Ronaldo vinner en Community Shield. Vinner han? Nej. Vinner han? Ja. Blir det mer än 2 troféer, Super Cup, Champions League... Barcelona vinner i finalen av Champions League mot Real Madrid. Messi vinner också en Champions League. Men i Europa League, ingenting. I Conference League, ingenting. Wow. Neymars Chelsea-lag, det börjar tappa lite. De är inte bra längre. Ronaldo åker verkligen iväg på en SpaceX-raket. Men det jag inte visste var att väldigt snart skulle det bli en comeback för en av dessa tre spelarna. Så nu får vi se, det kanske är dags att coacha Neymar nu. Vi får se, vi behöver nog lämna oavsett vad. Det blir Neymar. Ska vi lämna Chelsea? Men Neymar, han har 10 månader kvar på kontraktet. Han vill inte stanna, han vill gå också. Jag tror vi sätter upp honom och ser vilka som vill ha honom. Och jag menar, jag förstår honom. Att Chelsea inte har vunnit någonting på fler säsonger måste suga. Är det Neymars öde? Är det Neymars öde? Jag menar, det är alldeles för orättvist mot Ronaldo. Tänk att ha Messi och Neymar, båda 23-22 år gamla, i Barcelona samtidigt.
Jag har inget annat val. Det är ingen annan klubb som ens har råd med Neymar. Chelsea behövde göra en swap deal med Barcelona för deras Ferran Torres, vilket jag tycker, det gynnar ju båda. Men kolla detta anfall Barcelona. Det här är orättvist. Det här är ett sjukt lag. Jag menar, nu måste Neymar tillbaka till vänsterytter. Han har inget val, han måste bli vänsterytter. För Messi är striker. Och det tar bara 2 veckor. Då gör det inget alls ju, det är perfekt. Så de är äntligen tillsammans igen. Det här är epic. Så vi simulerar till Ballon d'Or och nu ser... Ah, det är Haaland. Hur vinner Haaland? Clash of Clans. Okej, men säsongen är över och... jag kommer drömma mardröm om detta laget. Om denna trion inte har vunnit en treble, minst en quadruple kanske, en sextuple är det minst jag förväntar mig. Neymar, 38 mål och 9 målpassningar. Messi, som bara är center forward dock, gör 22 mål och 6 målpassningar. Lamine Yamal hade bäst säsong. Ja, men det borde vi göra. Messi till striker istället. Han får inte riktigt mål eller liksom assister speciellt bra. Om vi, det är nog dags att göra dem till striker faktiskt. Barcelona tar hem ligan. En cup går till Real Madrid såklart. Låt mig gissa. Två. Och sist Champions... Okej, det är en treble. Det är actually en treble. De har vunnit Champions League igen. Och det är sjuka. Nu räknas det typ 2 av dem ju. Så det här är orättvist. Vi vinner en, vinner båda. Men med det sagt, Cristiano Ronaldo på andra sidan kontinenten. Han gjorde 37 mål och 8 assister. Han har sin lilla hair-sak. Han är 97-ratad. Fint. Okej, fint. Arsenal vinner ligan. Åh, det här är så överlägset. FA Cup. Oh, Rizzler. Carabao Cup. Och Champions League, semifinalen. Vet du vad, alltså, att alla tre är här uppe vid semifinalen och nosar liksom i Champions League, det ser bra ut. Sen är ju alla tre 96-ratade minst, så de borde ju vara där. Igen leder Ronaldo med nästan en hel säsong av mål och assister, men Neymar och Messi får varsin 3 stycken troféer. Så näst sista säsongen att simulera, och det kommer vara Ronaldo. Bra, då behöver jag inte byta. Det är skönt. Men en som kommer att gå, det är Cristiano Ronaldo. För Real Madrid köpte äntligen upp honom denna säsongen. Det har tagit 9 säsongen, men rivaliteten har äntligen börjat igen. Real Madrid har såklart Kylian Mbappe, nu Cristiano Ronaldo, en Vinicius Junior, Bellingham, Fede Valverde, ni vet redan. Men såklart är det första vi vill kolla Ballon d'Or, och kolla det där, hela Barcelonas anfall och Cristiano Ronaldo är nominerade. Vem kommer vinna? Jag menar Barcelona, större chans att vinna den, tekniskt sett. Men detta anfallet Real Madrid har, det är inte dåligt heller. Och mittfältet också. Jag gillar detta. Men nu kommer vi bli inbjudna till Ballon d'Or-galan. Eller har någon från Barcelona vunnit den? What? Lamine Yamal vann den! Av alla tre det kunde vara så är det den enda som inte är med i videon. Hur är det? Jag menar han hade bäst säsong. Men en... Va? Jag är helt chockad. Slutet på säsong 9 och denna säsongen kan ändra hela racet om Ronaldo har en sjuk säsong med Real Madrid. Han är 98-ratad, buzzcut och 42 mål och 10 assister. Kaching. Dessutom... Real Madrid kommer 2. Barcelona vinner ligan. Men om jag känner Real Madrid... Okej, Supercopa har dem och Copa España. Om jag känner Real Madrid... Din treble. Och sist Champions... Barcelona blev överkörda. Vad gick de ut någonstans? Mot Leipzig, sämst. Sista säsongen nu att simulera. Ronaldo leder stort, inte bara med mål och assister utan också med troféer. Just nu handlar det bara om vem som kommer 2. Så i denna sista säsongen kommer jag inte snurra hjulet, utan vi kommer kolla på båda lagen. Vi kommer inte ändra någonting. De kommer stanna i dessa lagen. Och sen förhoppningsvis i Champions League-finalen kanske det är El Clasico. Snälla kan det vara det, det vore så epic. Men innan vi kan kolla någon El Clasico-final är det dags för Ballon d'Or. Oh my god, Lamine Yamal, sluta sno denna videon. Hur, ärligt talat, hur? Vid det här laget är det ett mirakel att Ronaldo ens har vunnit en Ballon d'Or. Mina vänner, jag tror att vi har en El Clasico på gång. Det är bara april, vi är inte ens klara med säsongen. Men kvartsfinal och vi möter Barcelona nu. Åh,
jag önskar att det kunde komma senare. Tänk om det var i Champions League-finalen. Men vet du vad? Vi måste kolla på denna matchen. Ronaldo som är 99-rated, fortfarande med buzzcutten. Men i Barcelona-laget så har vi Messi 2022, när det var World Cup. Och Neymar med rosa hår. Jag älskar att se det. Neymar är den enda också som inte är 99-rated av de tre boysen. Men vi måste kolla på denna matchen. Det här är hemmaplanen också. Vi kommer bara kolla på denna och vi kommer simulera andra. Intressant. El Clasico på gång, mina vänner. Det här är den bästa matchen vi har sett i denna video. Det måste vara det. Så två stycken så stora lag. Jag är varm överallt. Lamine Yamal såklart också en stjärna i laget. Alltså Barcelona har ju fler bättre... Vet du vad? Barcelona har bättre anfall. Men jag tror att Real Madrid har ett mer välrundat lag. Det skulle jag ändå säga. Inga centerbacks, bara vibes. Ronaldo. Mot Barcelonas försvar. Nästan helt fri. Åh, det kommer till en Mbappé. Vad ska han göra? Det där är offside. Det är offside. Det där är offside. Mina vänner, vi har första målet. Det där är Messi. Det där är Ankara Messi. Ankara Messi. Immens Messi. Jag har sett tillräckligt. Ge Messi 2072 års Ballon d'Or. Neymar. Åh, den går in. Åh, vilken räddning från Lunin, by the way. Nej, han kommer bara springa förbi ju. Barcelona. Det där ser så riggat ut. Varför ger de honom ett mål? Okej, jag menar han kom förbi. Ej, om det där är onside. Vilken genialisk passning. Det där är helt otroligt spelat. Real Madrid leder 2-1. Vinny. Mannen, vilken promenad han har just nu. Bellingham. Ska han passa? Vad gör du? Okej. Ja, men det är 86 minuter. De behöver i och för sig inte få ett mål till. Real Madrid. Om de bara håller bollen. Om de håller bollen tar de hem den här matchen, mina vänner. Okej, nu har Real Madrid. Nu har Barcelona en chans nu. Om han passar med sig. Vad gör Darwich? Darwich Nunez. Vad gör... Det där var ett klart mål. Vad är det jag ser? Det här är den mest riggade matchen någonsin. Och vi pratar om Real Madrid och Barcelona. Men vi simulerar ändå klart säsongen. Och Ronaldo är såklart 99-rated. 35 mål, 8 assist. Det där är ingen bra sista säsong. Om vi inte... No way, då började Roma Champions League-finalen. Det var där Ronaldo började. Det är som hans boyhood club. Vi vann tydligen mot Barcelona sen. 4-2 totalt. All right. La Liga är förvänta med Barcelona. Nej, Real Madrid vinner. Jag menar, Ronaldo har redan vunnit utmaningen, eller? Supercopa, obviously. Copa de España. Ja. Vi tar först reda på om Real Madrid tar hem en till Champions... Nej. Fair play till Roma. Det där var Bowie. Bowie spelar för Roma FC. Men för Barcelona boysens del med... Oh, vilka stats. Okej, Neymar hade bäst säsong med rosåret. Han blev inte ens 99-rated. Han kom inte över 98. Men innan vi kollar de sista statsen för den här videon så måste vi såklart ta och titta på Ballon d'Or-ceremonin. Och vem annars kan ta hem den än en buzzcut Cristiano Ronaldo? Det betyder att varken Neymar eller Messi lyckas vinna en enda Ballon d'Or i dagens fotboll. Medan Ronaldo vinner två Ballon d'Ors. Och med det sagt, det här är de sista statsen. Ronaldo bara överkörde de andra. Har du tyckt om detta får ni jättegärna tumma upp videon och prenumerera. Det hjälper mig jättemycket. Tack så mycket till dagens kommentar. Mitt namn har varit Squar. Ha det så jättebra allihopa. Och hej då. Vi ses.